helt underbart. Jag önskar att det fanns någon sol nu och nu är det morgon. Och idag tänkte jag att jag skulle väcka en av mina barn. Så det var det jag tänkte göra. Så det blir Alma jag ska väcka idag. Alma! Vakna! Vad? Anna håller på att sova och Katarina är inne i våras rum och sover. Så du får inte väcka Anna eller Katarina. Okej, men jag är hungrig. Då ska vi fixa lite mat åt dig. Vad vill du ha då? Jag renoverar det här rummet själv så du bara vet. För det här är faktiskt mitt hus som jag renoverade av min egen känsla då. Då ska vi se. Nu öppnar jag den här om du inte märker det. Nu ska vi göra det. Detta så bra vi bara kan nu. Så. Nu ska du bort ur mina händer. Och sen. Stå inte där. Då får du plocka bara upp mig. Okej, förlåt Alma. Fast. Där ska du sitta. Och sen ska jag ta något ur kylskåpet. Vad vill du ha då? Spaghetti. Det som du ville ha blir din perfekta önskan. Det gör vi så. Och sen går vi dit och sen stänger vi den. Och sen öppnar vi den här. Och sen ställer vi den. Här. Vänta. Denna. Där. Och sen ställer vi spagettin där. Spagettin. Där. Och sen låter vi den vänta en liten stund. Och medans det. Okej, den har redan börjat koka så. Det är väldigt skitnice. Det här blir din perfekta portion. Jättegott. Jag har redan ätit upp min. Men hejdå. Hejdå. Ni fick bara se halva av den här videon. Men det kommer en del två. Jag lovar det. Det kommer en del två så småningom. Och hejdå.